100:e år. Ja! Det är kul att se om man lever. Pip, pip. Hurra! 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 Hej! Hej! Hur är det i år idag? Hur är det i år idag? Välkomna in! Ja, nu kommer vi. Kom in! William! Har du blivit brygg? Ja, men det är brygg. Ja. Men hej, William! Välkomna in! Stig på! Stig på! Hej! Välkomna! Hur öppnar man där då? Det är bara riva. Det är bara riva. Ja, det är inte klokt, Theo. Det är bara paket, paket, paket. Julafton idag igen. Men. Oj. Ja, vad är det? Men. Det har bara varit en meckabänk. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Titta klockan. Ja. Och... Ah. Titta under där. Oj. Oj, oj, oj. Vi sätter igång och skruvar direkt. Ja, ah, där satt den. Hej. Hej. Hör du? Men, är det så här varje dag nu, redan efter, tror jag? Så var jag. Tack, William! Är du nyvaken?